genom fönstret för att se om kusten var klar. Solen stod redan högt och svalkan fanns inget kvar. Det satt en man där vid brunnen, han verkar ny här i stan. Han bad om vatten att dricka, främling som han var. Han sa, om du bara visste vem jag är och vad jag har att ge dig, skulle det vara du som bad mig, och jag skulle ge dig levande vatten. Levande vatten. Levande vatten. Hon börjar argumentera brunnens djupa historia, Jakob och hans barn. Men det var svårt att koppla greppet, få honom dit hon var van. Han sa, det vatten jag ger dig blir en märklig inre kram. Om du bara visste vem jag är och vad jag har att ge dig, skulle det vara du som bad mig, jag skulle ge dig levande vatten. Levande vatten. Det var då hon började ana, han måste vara en profet som kan ta fram i ljuset det ingen människa vet. Och det hände något inuti när hon insåg vem han var. Hon sprang in till staden och lät krukan stå kvar. Om du bara visste vem jag är och vad jag har att ge dig, skulle det vara du som bad mig, jag skulle ge dig levande vatten. Levande vatten.